Fredagen den 1 maj 2020. Vi befinner oss i den infodemiska stormens öga. Och då, då är det dags för fredagsmys. Ja, och eh, vi befinner oss som sagt i mycket, mycket omvälvande tider. I Sverige inte minst naturligtvis eftersom vi utgör kärnan i den djupa staten och de som fortfarande inte har förstått det och fortfarande tror att det här är landet lagom, en humanitär stormakt där alla är snälla och glada. De har en del självbildsrevision att göra i vad som nu kommer. Varför är det då så här och hur kommer vi egentligen att märka av det här? Ja, en sak som vi definitivt kommer märka av den här veckan som kommer. Det handlar om den här trestjärnige generalen Flynn i USA. Michael Flynn heter han. Han som blev fälld, eller han kom överens med en uppgörelse med underrättelsetjänsterna om att han hade ljugit. Då. Det här var ett rent trick och ett rent bedrägeri och nu är dokumentationen på det här bedrägeriet framtagen. Nu finns det alltså skriftlig bevisning för det här. Och vad är det då som gör det här till någon så stor fråga för Sverige egentligen? Ja, det är så här. Problemet med vad medier och svenska medier och svenska underrättelsetjänster höll på med och sa om Donald Trump. Det är någonting som spelar en avgörande roll i den här frågan. För nu visade det sig att allt vad medier och underrättelsetjänster i USA sa, sa om Donald Trump i det här, det bygger alltså på lögner och fabrikationer. Och eh, svenska underrättelsetjänster och medier följde ju på det här naturligtvis. Fast egentligen så lyder alla samma herre i det här, så amerikanska underrättelsetjänster har naturligtvis gjort det här på inrådan eller på order av någon eller på direktiv eller efter direktiv från någon då. Och då kommer ju naturligtvis osökt frågan upp här i Sverige. Är det verkligen det här som svenska skattemedel ska gå till? Opinionsbildning. Man vet ju, vi vet ju mycket väl att svenska underrättelsetjänster sa ju att ja, och då? det är 17 stycken underrättelsetjänster i USA som sa att det var så. Men nu visade det sig att det var ju inte så. Allt var bluff, konspiration och fabrikation. Och hur ska nu svenska folket förhålla sig till det här? Varför våra, med eller våra folkvalda, hur har de förhållit sig till det här? Ja, på samma sätt givetvis. Donald Trump, han var orange och dum. Och ja, det finns ju ingen hejd på alla invektiv som han har fått på sig i det här. Och det är någonting som är mycket, mycket allvarligt. Den här infodemin är mycket, mycket skadlig för samhället och det är därför den här coronasituationen dyker upp. Förr i tiden var man ju noga med opinionsbildningen här i Sverige precis som nu. Och man hade samlat ihop alla de här opinionsbildande myndigheterna på Karlavägen 100 i Stockholm, <går> praktiskt nog alldeles bredvid TV-huset. Där satt Statistiska centralbyrån, där satt Socialstyrelsen. Där inne planerades massor med saker. De som satt i ledningen för de här myndigheterna var naturligtvis väl insvurna i vad det var som skulle förmedlas till befolkningen och varför. Och varför det då har blivit som det har blivit, det är inte lika svårt att förstå. Det här går bak historiskt väldigt långt. Ekonomin som det här Hela, det hela handlar om i grund och botten. Den som havererar nu. Den är till stora delar byggd här i Sverige. Det här systemet. I, av några som kallades för Stockholmsskolan. Mycket framstående ekonomer naturligtvis. Nationalekonomer. Och eh, att eh, det finns ett ekonomipris. Den svenska riksbankens ekonomipris. Det är ingen slump. Tro inte det. Det är inte så det är. Nej, det här är värre än vad nästan alla andra människor kan förstå. Som inte är insatt. Det är väldigt, väldigt konstigt det här. Alltså, lilla snälla Sverige, verkligen. Ja, verkligen. Så illa är det här. Och nu när det här är skuldmättat och det är ingen, fortfarande ingen som säger det. Det är fortfarande ingen som pratar om Eriksson på det sättet. Men lugn, det kommer. Det kommer absolut. Ekonomin går bara sämre enligt medierna. Det är inget problem med det. Det var skuldmättade redan innan corona och coronan skulle bara dölja det här. Den här coronahistorien är dessutom på det sättet att <gör> den är gjord alltså för att dölja hela det här. Men nu börjar den hacka betydligt i sin trovärdighet. Det visar sig att det ljugs både hit och dit och när amerikanska underrättelsetjänster, man får väl ändå anta att de är inga virologiska experter. Hur kommer det sig att de gör utredningar i de här frågorna? Och varför säger inte svenska underrättelsetjänster något? De amerikanska underrättelsetjänsterna, de kan man i alla fall vara helt säker på är utsatta för en viss sanering. Alltså ingen liten rackare heller, när det går ut på sådana här grejer som att avsätta presidenten, när man har åkt fast för det. Det rättsliga efterspelet på det där, det kommer. Tro inget annat. Det är helt säkert. Och sen kan alla de här töntarna som vi har här i landet sitta och gaffla bäst de vill. De kommer inte få någon trovärdighet med tiden efter det här. Det finns ingen möjlighet. Och det är precis som Donald Trump säger. Medierna är döda. De har bara inte begripit det än. Det är hela saken. Det går så långt nu så att, eh, ja, det visar sig till exempel att de här olika räddningsförslagen under den hemska ekonomiska corona-effekten. Ja, de här räddningsgrejerna, de har ju faktiskt bara gynnat en part. Igen! Häpnadsväckande nog. Vi såg det aldrig komma. Det är bankerna som ska räddas. Det är bankerna som är det viktiga. Och ja, är det någon som är förvånad? Nej. För bankerna är det viktigaste vi har, tycker de som äger bankerna och det är de som bestämmer. Och det är en familj som vanligt i allt det här, som ligger bakom. Det är en familj eller en entitet som ligger bakom det här i Sverige. Och det har skrivits kilometervis om det här, men det är inte folk pigga på att ta till sig. Nej, och tack och lov så finns det människor i den här världen som är villiga att ta sig an verkligheten för att beskriva den och tala om hur det egentligen är, så att vi kan komma till rätta med de här avarterna till beteenden. Det är så att det här med generalen Flynn, det kommer att få enorma effekter, spridningseffekter som kommer gå otroligt fort när det väl tar fart och då måste vi ställa frågor som hur kommer det sig att svenska medier och underrättelsetjänster förhöll sig till den situationen då? som de förhöll sig när det visar sig vara som det är nu? Eller har varit på ett helt annat sätt? Hur kommer det sig? Borde, har vi inte underrättelsen så att de ska ta reda på rätt information? Hur kommer det sig sprang de också i den här fällan? Ja men de har väl god tillgång till avlyssning, har de inte det? Ja det har vi ju sett upp på Uppdrag Granskning till och med. Att de kan pinpointa individ, på individnivå, var folk springer runt någonstans med sina biltelefoner. Och det gör de ju till och med skrutit med nu. Att de kan följa våra biltelefoner hit och dit för att kartlägga hur vi rör oss. Ja, men då är det väl så. Inte konstigare. Och nog har de haft koll på det här hela tiden. Och <hör> vad så vad det här lider nu framgent så kommer ju naturligtvis ursäktskatalogen, den kommer att vara hög, stor, tjock. Ja. Och det kommer inte att hjälpa. Det kommer inte att hjälpa. Har vi till exempel sett någon i det politiska etablissemanget ifrågasätta grunden till den här coronaepidemin? Finns det någon som har sagt något som säger att nej, det där verkar konstigt. Jo, men om den amerikanska presidenten står och säger att nej, underrättelsetjänsterna undersöker det här, vad är det de undersöker för någonting och varför gör de det? Varför? Det är så att det finns människor som har gjort de här konspirationerna. Det är bara så och ingenting annat. Ekonomin är en stor konspiration från början tills nu och den havererar. Därför det kommer fram hur det här ser ut i grund och botten. Precis som det kommer komma fram precis vad som har hänt i fallet corona. Precis som det kom fram med generalen Flynn som är då kan vi väl kalla honom för den som kommer slänga ner ringen i Mount Doom så att den förstörs. Helt enkelt. Och när man tittar då på en sån som James Comey där som sitter och ljuger obehindrat. Naturligtvis de här människorna ljuger flytande som han, hon, Hillary Clinton eller vem man vill i de här sammanhangen. De ljuger helt obehindrat flytande. Och det är inte folk vana vid. Men det är så det fungerar. Och eh, idag så kommer det fram ännu mer saker om det här. Det kommer ännu fler handlingar och det kommer naturligtvis bara komma mer och mer och mer och mer. Och nu är så att säga den sidan, den djupa statens sidan, det är mättat. De klarar inte av att möta det här. Så nu svämmar det bara över och nu kan de inte göra någonting åt det. Och eh, vi kan väl säga så här att när Donald Trump uttalar sig om det här just nu. Och eh, ja, han tar väl upp då att Jim Jordan var en av dem som var tidigt ute med och diskuterade den här frågan för amerikanskt vidkommande. Och eh, han har väl bara det att säga att eh, den enda miss de har gjort det är att man inte har insett hur in i helvete korrumperat det har egentligen varit. Men sanningen att säga så är det väl så här att det har man nog insett till bra stora delar annars hade man haft huvudet avslaget för bra länge sedan. Utan här gäller det ju så att säga att ha försteg i eller så att säga problemformuleringsinitiativet eller ha handlingsfrihet så att säga. Det är ju vad som gäller i de här lägena. Så man säljer liksom inte alla kort i på rakt av, alltså det gäller att inte spela runt för otid när det, gäller, när det kommer till sådana här frågor. Det här måste spelas skickligt, annars får man alltså hela underrättelsetjänsterna emot sig. Därför är det är också så att om man tittar på amerikanska nyheter så säger man då liksom, återkommande då, att det finns en väldigt stor andel människor där som arbetar och, och försöker göra rätt saker. Det är förvisso så, men det är så här också, att de här människorna på toppen, de hade inte kunnat göra någonting alls och de inte hade haft rätt många andra människor med sig inom underrättelsetjänsterna. Och det i sin tur reser ju frågan, vad ska man göra med de här kolosserna på lerfötter egentligen? Vad, vad ska vi med dem till och varför finns de? Med vilket syfte har de skapats? Kanske måste det där göras om från grunden? Totalt alltså. och När man eh, konstaterar då att... Vi brukar ju säga det att det finns ju då ett antal länder, då, eller ett par tre stycken i alla fall, som, som ja, är i särklass när det gäller så att säga, den själsliga utvecklingen och för, för hur människor förhåller sig till pengar så är det naturligtvis följdriktigt så att amerikanska skattemyndigheter alltså IRS och då justitiedepartementet, Department of Justice då, de som utreder Ericsson och SCB och Swedbank för massa oegentligheter och förekommande då svarta pengar och mutor och så vidare, också utreder Israels största bank och har satt dem på rätt mycket pengar, också någon miljard dollar eller så. Så är det ändå bara förnamnet på det här, därför att det som måste rullas upp också nu, det är de här offshorebankerna alltså. Det som egentligen är ryggraden på skuggbanksystemet. Där kan de skapa mycket pengar som helst utan att någon kan kolla det överhuvudtaget. Och där är på väg alltså. Och där har vi Prins Harry och Meghan som har varit vägen in och nu är de redan inne. Alltså amerikanska skattemyndigheter. Och de har ju naturligtvis det har ju också varit så, som med allting annat i de här sammanhangen, att de har alltid varit inne där. Men det gäller ju så att säga att ha en rättslig grund till förklaring varför har man de här uppgifterna. För det är ju inte så många rättssystem som godkänner ja, att säga, bevisning som man egentligen inte kan ha, som man har kommit över på icke-rättsliga grunder. Då då. Eller det finns ingen som helst chans att man kunde veta det där annars. Man har helt enkelt hackat sig in då, då och det har man naturligtvis gjort för länge, länge, länge sen. Och sen har det gått ut på att så att säga bygga sig en rättslig, rättsligt hållbar grund för att kunna använda det här. Och där har vi nu kommit fram. Och det här kommer att bli en dramatisk vecka som kommer, alldeles säkert. Och naturligtvis så i Israel-fallet så visar det sig då att man har mutat Fifa också. Det gör ju att man ska väl inte bli överdrivet förvånad om Fifa kommer komma i dagen igen då i det här sammanhanget. Och det är som sagt, det gäller ju att följa upp de här grejerna och sen gäller det samtidigt att man kan inte gå ut med uppgifter så länge det så att säga kan innebära att någon börjar röja bevisning. Så det gäller att hålla på informationen så pass länge. Att man är säker på att det inte medför någon skada för utredningsarbetet att man talar om hur det är. Så är det också. Och när vi är ändå är inne på det här så... Ett annat land där det liksom är väldigt neutralt och fint och ganska banktätt, det är Schweiz då. De tyckte på grund av Corona att det var väl inget bra hockey-VM och, hockey, och, och sådär. Ah, nästa år ville de inte ha något alltså. Det, nej, det är lite risky business. Som vi har skrivit en miljon gånger eller fem. Det är så att den här bröd och skådespelsindustrin den går mot sin sotdöd. Alldeles jävla bombsäkert. Det måste bli så att människor tar ett större ansvar för sitt liv och leverne och att det ska finnas ett samhälle i så motto. Det är också så. Och eh, naturligtvis finns det då så folk som även inom virologin eller virologins underbara värld som tycker att det här med Corona är lite konstigt och man kanske, ja, kanske inte ska köra så här drakoniska åtgärder om man ändå inte vet vad det är för någonting. Då får man väl någon form av så att säga, anpassning. Men som sagt, det, det, det går ju att föra argument för att man, man bättre stänger ner hela jorden till man är säker. då. då. Men, men som sagt, det blir enorma effekter i bakändan på det här och dessutom är det så att de här effekterna märkligt nog kommer i samband med så att säga den ekonomiska utvecklingen som hade kommit ändå. Och ja, var och en får väl så att säga göra sin bedömning av hur de... För det kommer ändå komma visa sig vad det lider det här. Och det amerikanska systemet är naturligtvis kraftigt illa ute då. Och eh, det är många system som är illa ute. Det amerikanska behöver sin oljedollar. Den håller på att haverera. Narkodollarn håller också på att haverera och eh, som av en lycklig omständighet eller oturlig slump eller vad man nu vill kalla det för så visar det sig då naturligtvis att de här kemikalierna som behövs för, vid narkotikaframställning inte till någon liten del kommer från, ja, Wuhan alltså. Det var väl inte så där jävla otippat heller kanske då. Och eh, det här är ett dråpslag och samtidigt kallar då Donald Trump hem, folket från Afghanistan åberopande Coronakrisen. Man kan tycka att det inte hänger ihop, men man får vara lite trög i huvudet då helt enkelt. Ja, och eh, som sagt, det är ju frågan om att det här härrör ur ett laboratorium eller inte. Och eh, ja, det kommer ju att visa sig som sagt det här utredning, den här utredningen. Och eh, ja, det är många som har pantat in sin heder här i Sverige för det. De Svenska underrättelsetjänsterna har i alla fall den goda smaken att de håller käften. Sen kan man ju näsvis fråga varför de håller käften. De brukar ju inte hålla käften när amerikanska underrättelsetjänster uttalar sig. Nu gör de det i alla fall. Och eh, man kan säga att Donald Trump, han hotar med ekonomiska sanktioner. Han kommer naturligtvis att införa dem naturligtvis. Det är väl givet. Han, eh, det är ingen, ingen, så att säga, ingen risk att han låter bli att, så att säga, dra tillbaka amerikanska pensionsfonders investeringar i Kina eftersom Hunter Biden får betalt för att se till att de kommer dit. Så det kan vi väl gissa på att det, det är väl en trovärdig åtgärd i sammanhanget i alla fall. Och vidare så kan man väl säga att Kina tycker ju sin sida då att det där med att ha WHO med i det här, det verkar de inte så pigga på. Och WHO är väl vad man kan säga en hyfsat korrumperad organisation. Naturligtvis med bidrag, sina bidragsgivare och så vidare. Och eh, tidigare då i alla fall USA's del, för USAs del och så har vi naturligtvis Bill Gates där också då. Och eh, Bill Gates och hans Microsoft och det är, De betalar ju naturligtvis licenspengar för att finnas på internet. Och det är till en och samma part som vanligt. Och återigen så Norge sprattlar upp lite sådär, inte bara med den här miljardären med frun här nu, utan nu kommer det upp då igen och de så att säga, ja, börjar komma upp i coronasammanhang. Och det är väl också så att Norge har väl aldrig haft någon självständighet, inte ens efter 1905 om man säger som så. Det har väl alltid varit i det dolda ekonomiskt vem som egentligen har styrt vardag genom ombud och bulvanverksamhet eller the art of cloaking som det heter på engelska då. På latin heter det SMON Videri för de som inte visste det. Och Till och med spelindustrin börjar komma upp och de här orkerna i Sagan om ringen till exempel. Det är ganska skällösa typer, materialistiskt sinnade eller praktiskt orienterade sa någon filosof en gång om göteborgare som var giriga. De var praktiskt sinnade. Därmed släng till dem som fick en fin pingvin i starten. Ja, Conny blev jätteglad, det är helt säkert. Här hemma då i alla fall så han Wallmark och gänget där och ja, de sjunger ju i, i kör då alla de här nu hela tiden. Här gäller det ju naturligtvis att det är verkligen viktigt att försvåra utländska intressen. Att utländska intressen kan göra fientliga uppköp av strategiskt viktiga företag. Ja, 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 ja. Det är klockrent alltså. Det är så... Ja. Men nu har det säkert varit lite då priming för det här, så nu tycker inte folk, tycker inte det är lika konstigt när de håller på och säger sådana här grejer. Men ja, vad kan det vara för några företag de må tror Är det Sibylla? Eller är det Arla kanske? Ja, sådär. Och eh, det är väl som vanligt med Sverige i de här sammanhangen. Vi säger det ena och gör det andra och svenska folket bryr sig inte. Och det är just den här detaljen med att inte bry sig. Det kommer bli något det. Det är färdighaft med den delen alltså. Det är helt säkert. Och man får helt enkelt anpassa sig till verkligheten i det att man måste engagera sig. Annars får man finna sig i ja, att skörda som man har sått helt enkelt. Och det går extremt bra det här nu med upplysningsarbetet. Det fullkomligt exploderar med folk som förstår det här och hör av sig och tycker att det är för fan helt sinnessjukt att man har varit lurad hela livet. Faktiskt. Det är helt sinnessjukt och faktiskt det är jätteroligt att så många vaknar upp nu så snabbt. Det är jättebra. Och eh, som vanligt se till att stödja den här verksamheten och den här spridningen av upplysning. Medierna har sina arbetsgivare och sina ägardirektiv. De kommer inte hjälpa till med ett skit. Och det är bara att titta er omkring. Vilka är det som adresserar vad? Och ja, där kan vi väl så att säga där sätter man ribban. Vad de säger, ja, det är vad de säger helt enkelt. Och utifrån det får man väl göra bedömningen då. Vad egentligen står de för? Det är ju bara som det är nu helt enkelt. Stöd oss gärna på Swish och Patreon. Eh, prenumerera på Youtube-kanalen och se till att era vänner prenumererar på Youtube-kanalen också. Och eh, följ karlnorberg.se, Palantinbloggen, där vi i kristallkulan läser vad som ska komma och vad som händer utifrån det. Och eh, ja, vi får väl önska en trevlig första maj så här när alla är ute och demonstrerar. Nu slapp de i alla fall förklara bort varför ingen var ute och demonstrera. Det var väl kanske inget trovärdighetsläge om vi säger som så ändå. Men men, kulisserna är vara med och eh, vi önskar alla en trevlig helg. Okej, okay, dela det här nu.